till Sverigedemokraterna. Vilken av ledamöterna är Pavel Gamov som vill ha ordet? Varsågod. Tack för ordet, fru ordförande, och tack till statsministern för föredragningen. Sverigedemokraterna vänder sig precis som tidigare emot den gemensamma försvars- och säkerhetspolitiken. Vi anser att det här är ett område och en fråga för de enskilda medlemsstaterna. Självklart ska både bilateralt och multilateralt samarbete kunna ske mellan både medlemsstater och icke-medlemsstater. Men det här får inte bli en fråga där EU utvecklas till ett säkerhetspolitiskt instrument. Något sådant finns det inget folkligt stöd för. Och även om frågan om en EU-armé för tillfället inte är på agendan så finns det väldigt starka intressen inom EU som trycker på i just den riktningen. Det är oroväckande hur inte minst EU-kommissionens ordförande Jean-Claude Juncker och andra ledande EU-företrädare har uttalat sig positivt till just en EU-armé. Det var intressant att få höra statsministerns synpunkter just kring den frågan. Gällande förslaget till den gemensamma migrationspolitiken så ska även det vara en fråga som hanteras av de enskilda medlemsstaterna. Alla försök att försöka federalisera migrationspolitiken i EU måste överges. Istället måste vi se till att EU satsar mer resurser på hjälp i närområdena och på att stoppa asyltrycket på Europa. Inte minst med det samarbete som nu sker med Libyen. Men även att man täpper till andra hål som finns, inte minst kring Afrikas horn. Det är därför också välkommet med EUs stöd till UNHCR i det här avseendet. När det gäller frågor om sysselsättning är det viktigt att ta upp att vi i Sverige måste skydda svenska löntagare från osund konkurrens från låglöneländer inom EU. Det är viktigt att undvika lönedumpning och osund konkurrens och att det bekämpas inom EU. Vi anser att den svenska modellen måste respekteras och att regeringen också ska verka för det, inte endast med ord utan även i handling. Vad gäller diskussionen om den sociala pelaren som vi har hört här tidigare så vänder vi oss från Sverigedemokraterna starkt emot det här, vilket vi också tidigare har aviserat i nämnden. En social pelare syftar till att skapa ett enhetligt system och även om det kamoufleras som ett frivilligt projekt så brukar sådana här frivilliga projekt oftast utvecklas för att ta nya steg och där det skapas nya institutioner och myndigheter på EU-nivå. För Sveriges del ska vi inte ta den vägen i Europa. Likaså vänder vi oss emot EFSI och andra mastodontprojekt av det här slaget som inte har burit någon frukt och där har kostat väldigt mycket pengar för de europeiska skattebetalarna och där Sverige har lidit väldigt mycket just eftersom vi är en av de största nettogivarna. Med anledning av detta, fru ordförande, anmäler jag avvikande mening i förhållande till regeringen och vi ansluter oss också till alliansens gemensamma avvikande mening gällande den sociala pelaren. Tack. Tack så mycket. Statsministern. Tack för ordförande. Jag gäller den gemensamma säkerhets- och försvarspolitiken. Då, så det är ju en samordning som ska göras för att höja säkerheten. Jag tycker det är en viktig uppgift för EU att göra vad vi kan för att höja säkerheten och tryggheten för befolkningen inom ramen för det som ska gälla, det är mellanstatlighet. Så det är inte fråga om EU-armé, det är inte fråga om något EU-högkvarter utan det är frågan om en samordning och samarbete, ett stärkt sådant samarbete. När det gäller då den svenska modellen, alltså jag vet inte vad reservationen ska vara, det är ju helt och hållet upp till nämnden, men det finns ingenting om social pelare i dessa slutsatser, så jag förstår inte riktigt vad en reservation är för något. Det innehåller ingenting, det finns ingenting om detta som vi ska prata om imorgon. Men så jag har svårt att förhålla mig till den diskussionen, för det är inget som vi ska diskutera. När det gäller då jag delar fru ordförandes uppfattning om det här med innovation och digitalisering och vi är drivande inte minst på det digitala området. Vi är en av de länder som är med för att driva på att det ska ske skyndsamt detta. När det gäller Ungern då, så har vi ställt frågan till kommissionen om hur kommissionen ställer sig i till det här agerandet. Och vi förutsätter att man agerar om det så att man anser att Ungern bryter mot EU-rätten eller annan rätt. Så den frågan är ställd till kommissionen. De måste, det ser ju onekligen ut som att det är något som bör vara föremål för en prövning så att säga. Men kommissionen måste få göra den prövningen och den frågan har vi ställt.
Libyen, så vad gäller kvotflyktingar så har vi redan kommit överens om att vi ska öka antal kvotflyktingar, och det måste ske i ett samarbete med UNHCR, fortsatt samarbete vilka dessa då är. Och jag delar uppfattningen då att arbetsmarknaden är motorn i själva utvecklingen av EU. Att tro att man kan bortse från utvecklingen på arbetsmarknaden, det går inte helt enkelt, utan det är helt avgörande. Men däremot får man välja de former som passar de olika nationella förutsättningarna. Det måste man göra, men att vi samtidigt tittar på utvecklingen av arbetsmarknaden som är så effektiv som möjligt. Vi har idag en situation där 9 av 10 arbetslösa inte får någon hjälp med utbildning till nästa jobb. 9 av 10. Och då kan man fråga sig, är det en fungerande arbetsmarknad? Nej, det är det ju naturligtvis inte. Påverkar det enskilda länder? Ja, det gör det. Många blir kvar i arbetslöshet, i långtidsarbetslöshet. Påverkar det hela EU? Ja, det gör det. Om vi inte har en fungerande arbetsmarknad så är det klart att det påverkar alla. Så att vi hjälps åt i den delen är väl rimligt ändå, men som sagt var inom ramen för vad vi har för olika nationella regler. Eskil Erlandssons förslag om jämställdhet, det tar jag gärna med mig. Och Sverige driver hela tiden jämställdhetsperspektivet i olika sammanhang. Vi kommer att ta upp det specifikt på toppmötet här i november. Det finns det som ett genomgående tema där också. Men jag tar gärna med mig och ser vad vi kan göra för att förstärka den delen också idag. Jag tycker det är ett bra förslag. Utökade samarbeten, när det gäller försvaret, så nej, det är inte försvarsunion vi ser framför oss, inte på något sätt. Vi står upp för alliansfriheten, vi tänker göra det vad gäller NATO men också EU. Men vi har försvarssamarbeten och det tycker jag är bra, både de bilaterala, det vi har med NATO och det vi har med EU. Så det är på mellanstatlig bog hela det samarbetet ska skötas, och det tänker vi stå upp för. Migrationsfrågan... Ja, det stämmer. Det var faktiskt så att Libyens avtal undertecknades kvällen före. Om jag kommer ihåg det, jag tror att det var kvällen före Europeiska rådet så undertecknades det avtal. Så det var en nyhet som vi fick där på förmiddagen faktiskt vid sittande bord, att nu finns det här avtalet. Det var inte så att det applåderas heller, utan vi sa att vi måste hjälpas åt och få det implementerat nu. Det finns ett sånt här avtal, så är det bra om vi hjälps åt och ser till att det kan implementeras på bästa möjliga sätt. Libyen är, som jag sa, det är mycket svårt. Det är svårt politiskt, det är svårt på marken. Men vi menar att vi måste vara där och på bästa sätt se till att förbättra situationen för människor som lever under de mest horribla förhållanden. Och då gäller det att vi gör det vi kan. Ungern tror jag att jag har svarat på. Vad gäller single currency, alla vet vad Sverige står i valutafrågan. Det finns en sån drivkraft runt om i Europa, flera länder som vill. Man vill att man ska utveckla det samarbetet. Alla vet var vi står, och vi har påtalat det också flertal gånger. Vi vet var vi står. Vi har vår folkomröstning och den gäller. Då går ordningen till Sverigedemokraterna och Pavel Gamov. Varsågod. Tack, fru ordförande. I sitt svar till mig säger statsministern apropå diskussionen om en gemensam försvars- och säkerhetspolitik i EU att de här nya besluten som har fattats här nyligen handlar om samordning och mellanstatlighet, att det inte handlar om en EU-armé. I det här läget så handlar det om det. Men det är frågan om vad som händer i framtiden. För vi vet ju hur de här frivilliga projekten brukar utvecklas och hur de har utvecklats i EUs historia. I sitt svar säger dessutom Stefan Löfven att det här inte handlar om ett högkvarter. Det var så uppfattade svaret. Men det stämmer ju inte alls. Det är ju ett EU-högkvarter, EMPCC, som har inrättats nu eller som kommer att inrättas. Det är det man har fattat beslut om. Så det stämmer ju inte i sak överhuvudtaget. Och vi vet även här i den här diskussionen att länder som Tyskland och Frankrike trycker på för att få den här superarmén, för att få den här EU-armén. Vi vet att kommissionens ordförande Juncker och andra federalistiska EU-toppar trycker på i den här riktningen. Vi vet att det finns väldigt starka intressen som vill se just en EU-armé. Så bara för att den här frågan tillfälligtvis är avförd från dagordningen behöver inte alls betyda att den är det även i framtiden. Vi vet dessutom att det nu inrättas en försvarsfond i EU där väldigt stora summor, 90 miljarder euro, kommer att investeras. Och det är väldigt intressant att få höra var de här pengarna ska komma ifrån. Vi har redan idag en väldigt överdimensionerad EU-budget.
Så att det vore väldigt intressant att få höra statsministern återigen kommentera hur regeringen kan garantera att vi inte kommer få se en EU-armé i framtiden. Och hur man kan garantera att svenska värnpliktiga inte kommer att dödas i EUs intressen i framtiden. Jag ska korrigera mig själv, det var 90 miljoner. Men det är ändå väldigt mycket pengar, det är nästan 800 miljoner svenska kronor. Så var ska de pengarna komma ifrån och hur kan statsministern garantera att vi inte får en EU-armé i framtiden? Jag vill också vidhålla mina tidigare avvikande meningar. Tack. Tack så mycket. Varsågod statsministern. Tack. Fru ordförande, men då är det bra, då är vi överens om det vi redan har drivit från svensk sida. När jag började ta upp den här frågan om socialpelare med Juncker så var det precis det jag sa. Vi ska inte ha någon mer beslutskompetens till Bryssel. Vi ska däremot koordinera, tycker jag, den sociala agendan. Ungefär som Barbro Westerholm uttryckte sig. Om vi har samma ambitioner, liknande ambitioner på det här området, låt oss då utbyta erfarenheter, se vem gör vad, vem behöver kanske förstärka sig på något område, men det får den själv välja. Jag tycker det är en bra ordning. Det är precis så frågan har drivits och jag är glad att alliansen ansluter sig till den synpunkten. Det är precis så vi driver det och så ska vi fortsätta driva det. Och däremot exakt vilka ord jag kommer att välja även i fortsättningen, det måste jag nog nästan få välja själv. Men det är precis den innebörden. Det är precis den innebörden vi driver. Så det finns ingen annorlunda uppfattning och det gläder mig. När det gäller då Gavlov och försvaret, det är så. Det blir ingen gemensam EU-armé. Det finns ingen möjlighet att tvinga något land in i någon EU-armé. Utan däremot ett samarbete tycker jag. Jag tycker det är bra att vi har ett samarbete. Vi har en oro i omvärlden som är ganska påtaglig. Både vad gäller Ryssland, den situationen. Vi har i Mellanöstern, vi har en kanske en del frågetecken kring den transatlantiska länken. Storbritannien är på väg ur. Hur ska det samarbetet fortsätta? Vi behöver fundera på hur vi samordnar och samverkar för att öka människors trygghet på vår kontinent. Men det sker inte i form av någon EU-armé eller att någon kan tvingas till detta. Och det finns en budget för de aktiviteter som EU har och med det får det vara. Jonas Sjöstedt, om jag visste att det var ett avtal på gång, sa nej. Och Desiree Peters, ja, om socialpelare har redan svarat, det är inga detaljfrågor som ska in där, det är vår bestämda uppfattning, det är det vi driver. Lagliga vägar är ju dock mer än att söka visum i ett annat land utanför EU. Lagliga vägar är bland annat kvotflyktingar och vidarebosättningar som det heter. Det är ju ett sätt att se till att få fler som kan ta en laglig säker väg in i EU. Så det finns det flera sätt att ta, men vi har tagit upp den frågan att vi bör hitta andra sätt, andra vägar att ta in. Och därför har vi bland annat varit överens om att vi ska öka antalet så kallade kvotflyktingar till Sverige till 5 000. Tack för ordförande. Tack så mycket. Jag konstaterar med detta att statsministern har tagit in i ståndpunkten tillägg i enlighet med den text som lästes upp och som då rubricerades som en reservation eller en avvikande mening från Moderaterna tillsammans med stöd av de övriga allianspartierna och Sverige.